Min mor och far var borta varje kväll. Och när de gick så fick jag en förmaning att leka lugnt och tyst och vara snäll. Min mormor läste sagor tills jag somnat, tills ögonlocken vilade så tungt. Reste sig och gick sin väg, men mormor han knappast stänga dörren förrän jag skrek. En gång till mormor, läser du den sagan för mig? En gång till mormor, jag vill så gärna det. Bara sagan när vargen han i grytan föll ner. En gång till, säg, vill du läsa den, jag ber. När folk och fä i stugorna de sover och glöden falnat på en spiselhäll, då sitter mormor där och läser sagor. Hon läser 4 timmar varje kväll. Äntligen hon tror att gossen somnat, hon smyger lätt på tå ut ur hans rum. Men när som hon ska till att stänga dörren, förblir den lille gossen inte stum. En gång till mormor, läser du den sagan för mig? Sign.